Okej, tjena! Flippade-serien nummer ett på den sansen och upplysningen kommer separat på upplysningen sen. Utmärkande drag, viktiga gestalter, tankar och följder. Det ser ut ungefär så här. Renässansen är en period som startar runt 1450-talet och slutar runt 1550. De här siffrorna är lite sådär, man brukar säga det, men det kan ju lika väl ha tagit slut 1558. Till exempel. Vad är då renässansen? Vad är deras tankar? Jo, man renässans betyder på nytt födelse och man tar tillbaka antikens ideal, dess filosofi, konst med mera. Och vad är filosofi då? Jo, det är när man sitter och funderar på saker och ting. Hur hänger världen ihop? Ja. Men vem är det som säger att hur världen hänger ihop? Hur kyrkan är. Det har vi ju pratat om. Och som ni kommer ihåg så är ju fortfarande Europa katolskt vid den här tiden. Martin Luther var ju den som var absolut mest kritisk mot katolska kyrkan. Och han tyckte ju då precis tvärtom, höll jag på att säga. Men att pengar ska inte... Man behöver betala för att vara med i kyrkan. Man ska inte kunna betala sig fri, för det är ingenting som Gud står för. Och så snackar vi alltså avlatsbreven. Så man skulle ifrågasätta då kyrkans sanning och lite filosofera sig fram till sin egen idé och tanke. Luther är viktig. Da Vinci, oerhört viktig också. Man brukar ju se honom som den mest kända målaren kanske, eller... författare höll jag på att säga. Det var han också egentligen. Men han var faktiskt en forskare också. Han utförde experiment till exempel på kadaver av människor. Och som ni ser, den där har ju han gjort. Alltså människokroppen. Och hur kan man då forska på människokroppen? Jo, snitta upp den, gräv i den och köta runt riktigt rejält för att se hur allting hänger ihop och fungerar. Men han utförde också, eller han hittade på en massa roliga uppfinningar. En tidig prototyp till en sorts helikopter. Gjorde han en skiss till. Lite osäker på om de har använt just den skissen när de gjorde helikoptern sen. Tror inte det, men själva grundtanken fanns. Och det är ju nu, som jag sa i början, så börjar man analysera och reflektera och lite så här, vad händer om man gör så och så. Det kommer att utvecklas sen ännu mer fram till upplysningen. Nattvarden och Mona Lisa, det är ju det han är mest känd för faktiskt, sina målningar. Michelangelo, en annan konstnär som vi bör nämna vid det här, under den här tidsperioden. Och den där målningen, den finns i Sixtinska kapellet. Och vart finns det? Jo, Peterskyrkan som är i Rom. Och den sitter i taket, gör den. Och visar då Guds kontakt med Adam här till exempel. Så Michelangelo är viktig att ha koll på. Copernicus, forskare som kom på att solen är i centrum. Det är inte jorden som är mitt i, som då kyrkan har fått för sig. Vilka var det som hade kommit på det här från början då? Ja, kommer väl ihåg de gamla grekerna som man på och tänkte på det här och fundera och mätte och räkna och sådär. Och de kom ju fram till, i och med att solen liksom, att det blir så här, så kan inte jorden vara platt eftersom det måste vara, borde vara runt. Eftersom solen, ja, någonting sånt. Mycket kontroversiellt och inte särskilt positivt mottaget. Sen, och det här arbetet föll lite i glömska och kom sen fram under upplysningen. Jag tar han här redan av en snubbe här som heter Galilei. Han gjorde lite egna experiment också, eller han gjorde egna experiment. Och kom fram till exakt samma sak och gick ut med det här i en bok. Inte heller så här våldsamt positivt, så kyrkan satte han i fängelse i sitt hem. Där han då fick sitta de sista 10 åren av sitt liv.
Kyrkan slår tillbaka genom någonting som man kallar för inkvisitionen, som utspelas mellan 1500-1700-talet ungefär. Där man tillfångatar alla som inte tycker som kyrkan. Man försöker med våld övertyga dem om att de har fel och att de ska gå ut och säga till folket att oj, shit, jag hade fel. Jag bara hittar på allting. Det är ju kyrkan som har rätt. Sorry, det var... Ja, jag vet inte vad jag tänkte. Ungefär så. Gjorde alla det? Nej, troligtvis inte. Men många ljög nog säkert och sen gick man ut och så fortsatte man att prata om exakt samma sak som man pratade om förut. Alltså den nya tiden och hur man skulle tänka. Upptäckarna av pengarna. Pengarna är ledordet i all historia har jag sagt. Och vid den här tiden så handlar man ganska mycket med Asien som ligger här borta. Kina främst och Indien. Och då har man handlat via den här vägen. Landvägen. Den var farlig för det fanns rövare och annat smått och gott längs vägen och det tog lång tid. Man beslöt sig då, där borde ju gå segla dit kanske. Och man hittar sjövägen till Indien och man kan då börja handla och ta sjövägen istället. Mycket bättre. Ja, strålande. Vi kanske ska åka åt andra hållet också. Kanske närmare åt det hållet. Columbus var den som funderade på det först. Och han är ju den som har fått äran av att ha hittat Amerika. Nu sägs det, enligt forskning, att han aldrig satte sin fot på Amerika. Eller USA överhuvudtaget. Utan han hamnade på Jamaica som är där. Eller där ungefär. Och Kuba som är där. Men vi kan säga att han upptäckte i alla fall den amerikanska kontinenten, alltså Nord- och Sydamerika. Så kan han ju få äran för. Han förde med sig lite grejer hem till sitt land i Europa, som var vilket då? Leta. Och kungahusen såg, oj, guld, wow. Lite kryddor kanske. Oh, tobak. Wow. Där finns det potential. Så man skickar ut två andra snubbar. Den här som heter Cortés och den här som heter Pizarro. Ursäkta uttalet. De är ansvariga för ett folkmord kan man säga. Ett massmord på indianer i Syd- och Mellanamerika. Vem som åkte vart? Det är en uppgift att ta reda på det, men vi kan väl säga så här att man hade Maya och Inka indianer som råkade illa ut av ett par anledningar. Man ville ju också dessutom sprida kristendomen och det förde man med sig och man sa ungefär som ISIS säger idag att konvertera eller så hugger vi er allihop. Så, ja okej. Okay. Ganska många indianer tyckte nej, vi har våra gudar som vi tror på. Okej, slaktar vi dem istället. Och så tog man med sig mera guld hem och man fick ännu mer resor betalda av kungahusen i Europa och man koloniserade hela Sydamerika och i stort sett hela Nordamerika också genom att vadå? Med våld. Inte med tjena, hur är läget? James Cook, Storbritanniens mest kända upptäckare, upptäcktsresande, var ju här borta och snurra i den här delen av världen. Australien, Nya Zeeland, Fiji och allt vad det heter där borta. Så det var ett krig kan man säga. Ett landområdeskrig. Vi ska ha det först och vi ska ha det och vi ska ha det och det är vårat och det är vårat och det är vårat. Det här leder fram till en del krig sen som vi kommer till i om ett par veckor. Vart tar pengarna vägen? Jo, Spanien, Portugal, Storbritannien och Italien främst.
Sen kommer också Frankrike in i det här. Men där kommer vi till sen, hur det gick till. Och ju mer pengar man fick, desto mer ville man ha. Man var alltså girig, mycket ville ha mer. Så man skickar ut fler resor, man sponsrar, för man vet att man får guld och grejer tillbaka. Strålande. Och det var lite så här också att man hade en adel som var lite uttråkad, för det fanns inte så här våldsamt mycket att göra, eller riddare också för den delen, som ville ha något att göra. Så, schysst! Sydamerika verkar ju asbra. Åker vi dit och rövar lite, så kan vi fylla på våra egna kassakistor också. Så var det. Pengar, pengar, pengar. Viktigaste uppfinningen under den här renässansperioden är den som ni ser nu. Det är alltså en bokpress, alltså boktryckarkonsten av en snubbe som heter Gutenberg. Man kunde nu trycka böcker istället för att man i klostren då till exempel fick sitta och skriva av hela tiden. Så nu kan man trycka en bibel på en dag kanske, jag vet inte. Det är svårbedömt hur lång tid det tog. Eller jag vet inte rättare sagt. Men det kan man ta reda på. Men i och med att man kan då kunde trycka ut så pass mycket saker, så kunde man ju dessutom utbilda folket. Faran med det var ju givetvis att folket blir smartare. Och om vi drar en jättelång tillbakakoppling till Adam och Eva, så kommer ni ihåg att de käkade ett äpple. Och vad blev konsekvensen av det? Jo, de blev lite smartare och de blev lite medvetna om hur de såg ut och hur det nu var. Vem gillar det? De själva och ormen. Vem gillar det inte? Gud. Ja, okej. Okay. Så var prästerna så här våldsamt positiva till den här? Ja, i början i alla fall. Eftersom man tryckte mest biblar. Och det gick ut på att sprida kristendomen vid den här tiden över hela världen. Hela världen skulle vara kristen och var man det så perfa. Okej, inte så mycket mer på renässansen. Kort och koncist är det som gäller. Ni har fått ut arbetsfrågor, ni har en tidslinje där jag vill att ni använder och sätter in lite viktiga saker och viktiga figurer och varför de gjorde som de gjorde. Så, okej, del 1. 10.